Try Again. Jag tänkte jag skulle visa lite grann ifrån hotellet där jag bor. Grand Hotel i Lund. Nu är jag nere längst ner i gymmet. Och man kommunicerar ju alltid det man har och det man vill visa upp, eller hur? Jag skulle tro att Grand Hotel är liksom själva fundamentet då. Den patriarkala kommunikationen i det hierarkiskt ordnade systemet som vi har. Där man vill bevara det gamla och inte gärna gå utanför ramarna så mycket. Till och med en svart städare här som en liten boy. Det känns som att man är tillbaka i kolonialismen när man går runt här och tittar på tavlor och så. Och det är nog den tiden som de gillar mest. På tavlorna här är det gamla bilder från, ja, kan det vara 30-tal någonting. Vilket är intressant, så att säga, vad man kommunicerar, tycker jag, eller inte kommunicerar. Skolungdomens stadion, handstående. Fantastiskt. Och vara på ett museum. Och de här apparaterna för träning, de kastade vi ut ur skolidrotten, alltså i skolan för 10 år sedan. Ungefär sådana här liknande apparater. Men det är klart, i männens boning är det ju inte det viktiga att hålla sig i form. Utan det är ju pengar, naturligtvis. Jag är helt ensam här. Det är fullt på hotellet. Jag fick det sista rummet. Relax däremot är viktigt. Man ska vila när man har haft det stressigt. Eller hur? Det är bäst att ta med sig handduken här så att och lägga den på rummet så de inte tror att man har snott den. Jag känner igen den här miljön också lite grann från golfmiljön som jag har varit en del i tidigare. Där det är väldigt mycket bevara, väldigt konservativt. Women and dogs are not allowed står ju till och med på St. Andrews klubbhus. St. Andrews som är själva ursprunget, kan man säga. Det är de som är det därifrån, Royal and St. Ancients Club, som reglerna för golfen är. Här däremot har man satsat lite på ett biljardbord. Jag undrar vad de pratar om här på kvällarna i de här hotellen runt om i världen, de här männen. Ja, vad tror ni? Ja, ganska intressant tycker jag. Visa lite här också. Ni som inte har varit på ett Grand Hotel kan ju få följa med lite. Det är som att besöka kungen ungefär. Eller hur? För 1600 spänn natten kan man vara på sånt här hotell. Som sagt var. Och har man tillräckligt mycket pengar så varför inte? Jag har inte så mycket pengar, men jag berättar ju om det som finns så att vi kanske kan förändra lite. Om vi inte har de här hierarkierna och de här strukturerna. För det kan inte vara nyttigt. Jag undrar också på de här städarna som går här. Hur tänker de? Dag ut och dag in. 2017 är det, va? Inte så.
mycket, väldigt mycket kostymer. Det är väldigt försiktigt. Och man håller sig inom det man ska. Och så betalar man. Det är där man visar sin makt. Jag får väl inte prata allt för mycket nu. Här har vi en del folk. Jag ska ta och äta frukost nu innan jag ska ta mig ner till skateboardparken. Som sagt var, det är nog på den här hotellen som världen styrs. Och de här värderingarna som ligger till grund för att ingen större förändring har skett. Eller vad tror du det är?